Nu har vi tagit oss ut till ett träd. Vi tänkte umgås med den en liten stund. För den här sekvensen så har jag tagit tre olika övningar och satt ihop dem. Det första är maghävning mot träd. Det andra är att krama träd. Och det tredje är att känna trädets struktur. Så låt oss prova och se hur det går. Nu står jag här med Tindra. Och Tindra, du kan ju börja med att bara slappna av. Och om det känns bekvämt, blunda. Bara känna att du vilar mot trädet. Så ska vi börja med att göra maghävningar mot trädet. Det vill säga att vi andas ända ner i magen så att magen spänns ut och du trycks ut från trädet. Ungefär som om du hade gjort en armhävning. Så kan du göra det. Så gör du en till. Och återigen, bara vila mot trädet. Och nu kan du sträcka ut dina armar och omfamna trädet. Återigen, vila in i positionen. Föreställ dig att du sjunker in lite i trädet. Som om det vore en varm kram. Och även här kan du använda andningen. Så att för var utandning. Så sjunker du lite djupare in i kramen. Bra. Nu ska vi gå över till den sista delen av övningen där du får känna på trädets struktur med dina händer. Så utan att öppna ögonen så känn trädets bark. Finns någonstans där du kan rent av nästan stoppa in fingrarna. Finns det någon fåra som du kan följa? Hittar du någon grop eller någon plats där det är slätt? Eller kanske rent av någon bit mossa. Och än en gång kom tillbaka till dig själv. Och vila med trädet. Tänk på att du kan behöva anpassa den här övningen efter gruppens rörelseförmåga. Det är inte alltid så himla lätt att ta sig ända fram till ett träd.